Hej och välkomna allihopa i Lärje TV Box Mundi för alla. Jag ville bara informera er att jag har haft en jättebra intervju med Angelo Fredriksson och den är uppdelad i tre olika delar. Så gå in på Lärje TV Box Mundi, prenumerera och tryck på like och ha en jättebra dag. Hej då! Hej, hej och välkommen svenska folket. Välkommen till min kanal en gång till här i Lärje TV Vox Mundi för alla. Innan jag ska börja med den här intervjun vill jag att ni ska vara snälla och prenumerera. Tryck på like. Idag har jag en väldigt, väldigt speciell gäst. Det är en klasskamrat faktiskt. Välkommen! Hur mår du idag? Tack Santos, jag mår jättebra. Oh, sorry. Tack, jag mår jättebra. Jag heter Angelo, klasskamrat till Santos. Och tack för att du bjöd in mig på din kanal. Yeah. Det fyller mig med glädje att du är här. Samma. Jag tycker att vi kommer att ha en dialog idag som... Mm. Jag tycker det kanske kan vara intressant för svenska folket. Ja. Och ja, det blir bra. Det blir jättebra. Jag är taggad. Kör på. Vad vill ni veta? Men Angelo och jag, vi pluggade tillsammans på Travel Education Center. Och det var så vi lärde känna varandra. Han började prata, låsa prata spanska, eller ni han kan prata spanska. No. Un poquito. Una cerveza, por favor. ¿Dónde está la biblioteca? Okej, men Angelo, jag vet att du kommer från... Jag kommer från Filippinerna ursprungligen. Jag är född där 86. Sen kom jag till Sverige runt 95. Så jag har bott här sedan 95 då. Aha, du kom 95. Jag tror du hade kommit här när du var barn. Nej, jag har precis. Jag växte upp i Filippinerna. Min mamma jobbade i Saudiarabien och när jag var 7 så flyttade vi till Saudiarabien med henne. Hon träffade en svensk som också jobbade där. Och sen så gifte de sig och jag blev, hur säger man, adopterad till att vara svensk då. Min pappa Lars då, han ville att jag skulle växa upp på ett finare ställe. Då blev det Sverige då. Och så flyttade han oss hit. Och sedan dess har jag bott här. Så det var jättetrevligt. Så jag bodde i Saudiarabien cirka tre år innan. Mm, yeah. 3 år? Cirka 3 år. 2,5 cirka. Mm. Du kan språket? Ah, nej, jag helt glömt bort det. Men tydligen så kunde jag den flytande skriftligt och muntligt. Men jag var 7-10 år. Man glömmer bort det. Speciellt när man ska lära sig ett nytt språk som svenska då. Mm. Vilket var en utmaning. Mm. För det var en massa nya ord som jag inte kände till och kulturen var annorlunda från vad jag känner. Så det var mycket att anpassa. Men på grund av det glömde jag bort arabiska. Då. Men det är ju... Men du kommer att använda några ord? Salam. Shweya, shweya. Haram. Nej. Du kommer med dina föräldrar och du har syskon. Okay. Jag är ensam barn faktiskt. Ensam barn. Jag är ensam barn, men min pappa, han hade 2 döttrar som var, jag kommer inte ihåg hur pass gamla de var. De är cirka 20 år äldre än vad jag är. Så, men det var från ett tidigare äktenskap. Ja. Okay. Men jag har ingen kontakt med dem längre. Nej. Men då du var... Hur gammal var du då? 95? Jag kom hit, jag kommer ihåg när jag var 10 år gammal så var jag här. Men det var då jag flyttade hit, men jag besökte Sverige kanske när jag var 8 år som första gången, 9 år. Och sen flyttade hit när jag var 10 år då.
Så wow. 96, vilken, förlåt, 96 var det när jag 96. Kom hit. Om det var 10 år exakt, då var det 96. Vilken resa du har haft. Ja. Det, ja. Och det låter så här. Och kom det lite som jag vet att under den perioden som du kom hit, det har varit ganska svårt för dig att lära, liksom, lära dig språket ordentligt, svenska språket som är lite svårt. Ja, det var som sagt, det var ju annorlunda sätt att bygga meningar. För jag är så pass van med filippinska, alltså tagalog, och sen engelska som är nästan mitt modersmål så att säga. För jag är så pass flytande i engelska. Filippiner är bra på engelska, men jag pluggade i engelska skolor, internationella skolor. Så jag pratar mer internationellt engelska än filippinska och svenska. Så det är mitt prefererade språk. Det är det som jag känner mig mest bekväm med. Så det är mitt autospråk, så att säga. Nice. Wow. Så eftersom du kommer här när du var 10 år gammal, då vill jag liksom prata lite om integration, som är ett jätteviktigt tema här i Sverige. Och som säkert många kommer att känna sig kommer känna igen liksom det tema. Ja, absolut. Ja, självklart. Så hur var med dig med att integrera dig i svenska samhället? Ja, det var väldigt intressant för att såklart när man är yngre, så när man är barn, så har man enklare att ta till sig språk. Så svenska språket var enklare för mig att ta in, men kulturen var så annorlunda från vad jag är bekväm med, eller vad jag som jag kände från början. Men samtidigt, det var ju, alltså Sverige är ett fantastiskt land och kulturen är så öppen, och jag tycker bara det är ett absolut härligt land. Men att komma från Sydostasien, och så, vi bodde vid Tekniska högskolan i Stockholm, det är, säger, vid Vasastan och Östermalmstorg, någonstans där. Och då var man, att komma från Sydostasien och flytta till ett ganska svenskt område, väldigt rikt område så att säga. Det var, jag kände inte till begreppet rasismen vid den tiden. Men man fick små gliringar, ska man kalla det. Gliringar, så man fick annorlunda syn av människor. Eller människor tittade på dig på ett annat sätt. Och då var man nästan klassificerad som, om vi säger att en svensk man som träffade en thailändsk kvinna, till exempel asiatisk kvinna, och flyttade dem hitåt bara för liksom det. Men jag känner inte till det begreppet. Jag känner inte till vad rasismen var när jag var 7-10 år cirka. Så jag bara gick som vanligt. Men det var mer de äldre generationen som såg på oss på det sättet. Men min generation, eller lite mer mognare människor, de var lite mer accepterande såklart. De var lite mer, de behandlade oss som vilken medborgare som helst. Jag gick i en engelsktalande skola, engelska skolan, och där var man väldigt, det är mångkulturellt. Väldigt mångkulturellt, olika kulturer. Vi pratade för det mesta engelska i klasserna. Men utanför skolan, utanför klassrummen, så pratade vi svenska såklart. Lekte, så man hade klasskompisar från USA, från Australien, från till och med Ryssland, Bangladesh, Pakistan, Indien. Så man var rätt, man hade en, man kände sig som en del av, säger man, en väldigt väldigt kulturell, mångkulturellt grupp. Och det kändes bra. Men då kände jag mig själv som att jag var i en bubbla, i och med att det mångkulturella är ju sin egen bubbla, och sen svenska bubblan är ju en annan sak, om jag förstår vad jag menar. För att hade jag
Jag hade tur att jag kom in i engelska skolan från början. Jag var annars på kö till en svensk skola. Vad heter den? Engelbrektsskolan heter det. Det var bara runt hörnet där. Engelbrektsskolan. Där är också samma område vid Tekniska skolan. Och men någon hade, jag var ju också i kö på Engelska skolan. Någon hade gått ut från kön. Eller gått ut och jag kom näst i tur. Jag kom i Engelska skolan och där gick jag fram tills årskurs. Jag var där från årskurs 3 till årskurs 9. Så ganska lång period. Och sen började jag gymnasiet. Och där fortsatte jag inte vid Engelska skolan. Jag gick då på ett svensk gymnasium. Och då var det, man kan kalla det en flip. För att det var väldigt svenskt. Alltså svensktalande, allting. Inte direkt mångkulturellt. Förlåt att jag avbryter. Ingen fara. Men hur blev du behandlad när du var 12 år in där i skolan? Känner du att du var behandlad som en svensk också? Eller inte? I den här gymnasiet, den här svenska skolan? Bra fråga. Jag tyckte att jag blev behandlad som vilken medborgare som helst. Man fick, alltså man är i skolan, man får ju, alla blir trakasserade på något sätt. Och jag fick de här traditionella ching chong kommentarerna från vissa, men det behöver inte vara svenska, det är olika raser också. Så bara så länge de ser någon från Asien, de säger Pokémon, hej, hur mår du? Eller ching chong, ni hao, allting. Och bara, okej, jag är inte ens från Japan, jag är inte ens från Kina. Det blir automatiskt. Du är egentligen också. Och det är en annan punkt är att jag som filippin, frågar du en filippin vart jag kommer ifrån, de kommer säga att jag är antingen från Korea, jag ser ut att jag kommer från Korea eller Japan, ja, eller Hawaii, men aldrig från Filippinerna. Nej, det är för att jag har ganska kikade öron. Jag träffade i skolan, jag träffade och jag såg Angela, jag trodde du var från Japan eller Kina. Kommer du då? Exakt. Ja, exakt. Och vi har en filippinska i klassen också och jag hade en känsla av att hon var från Filippinerna, men hon pratade med mig typ någon dag efter och frågade om jag var från Japan eller Kina. Jag bara, nej, jag är från Filippinerna. Så det var intressant. Så, men som sagt, om du frågar en filippinare hur jag ser ut, vart jag kommer ifrån, de kommer säga något annat ställe. Så det går, jag ser ut som en turist i Filippinerna. Jag kan låtsas vara turist, vilket är underbart, för då blir man behandlad på ett annat sätt också. Ja. Men innan jag fortsätter här med intervju, glöm inte att prenumerera, tryck på like och skriv i mer så att ni får mera min kanal helt enkelt. Men jag vill liksom nu utveckla den här temat lite mer och kanske skulle vilja veta, Var det någonting speciellt för dig som var väldigt svårt? Någonting som var liksom det värsta, kan man kalla? Alltså, det värsta på vilket sätt menar du? Komma hit, lära känna nya människor och kanske du tänker, jag pratar inte svenska, hur ska jag försöka komma hit i svenska samhället? För att jag själv tycker att vad jag har upplevt i Sverige, att jag tycker även ibland när man anstränger sig, man får inte egentligen hur man vill, den där bilden som man vill ha i framtiden och livet ska se ut, det är inte så ofta det blir som man vill. Nej, exakt. Och det som jag kan komma på rak arm, jag ville bara försöka förstå svenskar från början. Det är ju ganska simpelt, men man har bott här, man har observerat kulturen och manierna, då man anpassar sig efter den och sen ibland så tar man in det och sen bygger in det som sitt eget, som sin egen personlighet till exempel. Och jag har
Det är faktiskt en bra punkt du har där, för att när jag är i Sverige, då känner jag mig som en filippin. När jag är i Filippinerna, då känner jag mig som en svensk. Så där, Nej, ja, det är faktiskt det är så jag känner och mig. uppfattar de dig? Vad tror Menar de i Filippinerna? Ja, Att, säger de att du är därifrån eller du är svensk? det handlar om var jag är någonstans, om jag känner att jag kan vara mer som mig själv, alltså alltså svensk då, eller för kulturellt så finns det stora skillnader mellan Filippinerna och Sverige, speciellt socioekonomiska också. Det är ju Filippinerna är ganska det är fortfarande klassat som ett tredje, alltså till och med ett u-land. Så man självaste alltså valutaväxlingen, man får mer ut av pengarna i Filippinerna, alltså som svensk då. Så om man semestrar där borta, man klarar sig jättebra med en månadslön på en semester. Men för filippinare, månadslön är inte lika mycket, inte lika hög som svenska är. Nej. Vilket det känns lite obalanserat. Obalanserat. Inte direkt orättvist, jag tycker det är obalanserat bara. Det är tyvärr på grund av just att det är ett utvecklande land fortfarande. Men det finns fantastiskt mycket man kan få utforska i Filippinerna om man känner sig för att ta semester. Åk dit, så det är bra för våran turismen också. Det är bra för vår ekonomi till exempel. Så det är faktiskt många andra generations filippiner som åker tillbaka till Filippinerna och bidrar genom att de semestrar, tar med sig kompisar och familj såklart, och utforskar själv olika delar av landet. Det finns hur många öar och stränder som helst, fantastiska Hur många ställen. miljoner människor bor i Filippinerna? Jag kan inte det exakta, men svenska befolkningen just nu mellan 9-10 Över 10, miljoner. ja. Bara det är huvudstaden Manila. Så 10 miljoner i huvudstaden Manila. Så jag skulle säga att det ligger på 50 miljoner. Om 50 man, miljoner. ja, om, jag är inte exakt på den summan, för det är ju den officiella siffran. Man kan googla det, men sist jag kommer ihåg 10 miljoner bara i Manila. Så det är en ganska stor befolkning. Stor befolkning. Ja. Jag Ja. förstår. Ah, det var spännande att höra. Jättebra, liksom, Ja. höra lite kulturen därifrån. Filippinerna. Vi bor liksom här i Sverige och Sverige är ett jättehärligt land. Absolut, ja. Och jag tycker om mycket hur Sverige har byggt, hur svenskarna har jobbat liksom, för att få det här landet som det är. Men samtidigt kan jag säga också att ingen är perfekt. Nej. Ingen land är perfekt. Det finns land som har bra saker och dåliga saker. Jag kan säga. Vad kan jag säga? Till exempel här är ett land som är väldigt mörkt på vinter och kallt. Och det kallar man till att man blir deprimerad helt enkelt. Och depression är en väldigt allvarlig, man säger, sjukdom kan man kalla Nej, det för. det är ett tungt ämne, absolut. Så jag kan tänka när du kom hit när du var 10 år, du har sett lite grann av din kultur. Så kanske det inte påverkar dig jättemycket, förstår du? För att du kom barn. Det påverkar mer när Man är lite man som äldre. mig. Jag kom hit när jag var 25 år gammal. Det är stora Och kontraster där. det är en stor kontrast att förstå hur det är. Och till exempel när jag kom till Sverige, jag var så väldigt pigg, väldigt glad, mycket energi. Och när jag kom till stället, du vet, hem till någon hemmafest eller var på krogen, då var det att i vissa moment det var okej, men i vissa moment folk tittade på mig.
Är man galen? Egentligen Ja. här i Karibien, du är Man är så man himla... har mycket tempo, man har Exakt, mycket ja. temperament och det är naturligt. Det är inte någonting att jag vill överdriva Nej, heller. nej. Jag träffade folk som sa till mig, Santo vi bara i mitten. Men Exakt. egentligen är det inte så, Nej, utan nej. jag är så som person. Jag menar, jag är, kan jag få tänker, ja men han vill visa sig, nej, jag är så. Ja, exakt. Just nu det bara har gömt sig bakom ryggen den där. Men jag har den här vildheten inom mig som det här glädjen, det är Exakt. någonting positivt, jag tror. Precis. Det är faktiskt intressant att du säger att du var mycket gladare innan. För så vitt som jag känner dig, du är den gladaste människan, du är den mest energiska människan jag har I träffat. klassrummet. Nej, bara så allmänt, du är så himla, så här, nästan 100%, 110%. Och om du säger att du var gladare innan det, då är Ja, jag tror det folk som kommer att se den här videon på YouTube, de kommer att förstå vad jag menar. När det var fest, jag blev alltid bjuden med min tjej, eller när det var deras kompisar, svenska kompisar. De ville ha mig där, för att de tycker att Du Santi är så livar glad, upp, han vill alltid exakt. dansa. Du Så, livar upp stämningen, exakt. Det är ja. det som är så skönt Och för med det. lite, det kunde vara en nackdel och en fördel. Okej. Det är klart att när man ger energi till folk, man får energi. Men det är inte ofta, förstår du? Nej. Utan det blir folk som blir avundsjuka. Ja, alltså, okej, innan, förlåt, man ska tillägga till att fråga dig, men bara jag är nyfiken. Finns det någon form av liknelse när du är hemma, i hemlandet, att det finns den där avundsjukan på att du är så pass glad? Är det alla nästan jätteglada där borta i Dominikanska Många är republiken? ganska glada och det finns andra som har lite mer än andra. Men det är klart, det finns vissa som är lite mer speciella. Och jag tror det som man är vad man äter. Har du hört den här? Ibland Det svensk tar det ibland sättet, som heter så. Du är vad du äter, eller Exakt, hur? Så i hemlandet, jag jobbade mycket på hotell med animation, jag dansade, jag pratade med många olika typer av kulturella människor som bland annat, alltså många olika länder, bland annat svenskar, amerikanerna, kolumbianerna, Kanada, alltså så Exakt. här. Så det här byggde upp mig som person. Så jag är inte så rädd att prata. Jag är klar, jag är blyg i början. Men när jag tar golvet, då kör vi. Livar upp sändningen. Nu nämnde tidigare liksom det här med när du är här i Sverige så inte avundsjuka, men din energinivå är så här och svenskarna säger till dig att det är inte så här det funkar i Sverige. Jag tror mycket är grundat i svenska lagom-filosofin. Alltså, du känner till lagom-begreppet. Svensk kultur är byggt på lagom. Att det ska inte vara för mycket, det ska inte vara för lite, det ska inte vara för varmt, det ska inte vara för Ja, kallt. men Bara rakt ibland jag tycker okej. att de motsäger sig, för att jag ser reklam på tunnelbanan eller på gatan där det är stor ta för bli inte blyg Nej. och försöka att liksom, vad kan man kalla det? Försöka att dela det du har, utveckla, våga vara annorlunda. Förstår du? Hör du den Ja, där? Våga det vara annorlunda. ja. Men när någon är annorlunda, då är det dåligt. Men det är mycket, det är faktiskt intressant att du tar upp det. Det är ganska, det är mycket, svenskar är rädda för att göra, alltså, man vill inte göra bort sig. Man vill liksom inte göra sig själv till åtlöje eller någonting. Man vill ha kul. Svenskar vill ha absolut kul. Jag tror det är en annorlunda sak när en svenska är utomlands. Det har jag märkt att svenskar utomlands är mycket gladare. Alltså mycket, de vågar ta De för vågar mer, sig. ja. De vågar mer. De utforskar världen. De utforskar sig själva också. Vad
deras gränser går någonstans. De vågar göra någonting som inte ens finns i Sverige. Liksom. Så då kan man liksom märka att egentligen det här systemet som är någonting som man blir... jag vet inte om det är något system. Jag tror det är bara en sorts... Det är ingrott i kulturen att man ska bara inte vara för mycket av någonting. Men såklart någon måste vara festen, alltså livet i festen. Eller någon som leder ett flock till exempel. Men Sverige försöker, svenskar, man säger folk i Sverige då, de vill ha kul, men de vill inte... de vill bara inte göra bort sig, som jag har uppfattat det. Men ja, som sagt, jag tycker så här att vi människor, vi fungerar, det vill säga, känslomässigt. När vi känner ledsna, när vi känner ledsna, vi är ledsna. När vi är glada, vi är glada. Så det går inte att styra det där. Nej. Känslor kan man säga. Det går inte. Nej. Och jag till exempel är med dig just nu, och jag skrattar liksom, eller vi är flera, vi säger vi skrattar, vi försöker vara formell, inte prata högt eller så. Men om jag skrattar, vad spelar det för roll? Exakt. Förstår du? Så det blir... Det finns folk som blir störda. Vi pratar till exempel om på tunnelbanan. På tunnelbanan, när man sitter och man pratar med kompisar, och man pratar lite högt, det finns folk som kommer och säger till dig: ursäkta, kan du prata lite så högt? Jag är glad, jag pratar med min kompis, vi har roligt, vi har kul, vi har jobbat hela dagen, vi har pluggat. Nu man vill ta ut den där stress, och man vill begränsa på det sättet. Ja, alltså det är så mycket man kan peka ut till. Hur kommer det sig att vissa blir störda av en viss ljudnivå till exempel? Men då borde kanske... Man borde införa tysta vagnar på tunnelbanan till exempel, som de gör i typ Japan. Nej, exakt. Alla säger, men du är inte hemma här. Folk som spelar musik ganska högt från mobilen, det är en annan. Eller pratar högt med någon i mobilen, eller har just någon på högtalaren på mobilen. Det kan uppfattas som störande till en viss mån. Men det borde vara accepterat att prata med sina kompisar eller kollegor på tunnelbanan, och som sagt efter jobbet eller efter plugget. Jag förstår, Angelo, det finns gräns. Jag vet att man ska inte skrika jättehögt som man kan explodera. Det är inte så jag menar. Nej. Ibland man har en som du gör prata här, fast kanske lite högre. Men som jag nämnde innan, när man är glad, det går inte att styra känslorna. Nej, det ska vara naturligt. Men jag tror att det beror på människorna som uppfattar alltså störningar. Alltså det finns, man kan peka ut någon form av störning på tunnelbanan hos någon. Man säger, jag gillar inte hur hon liksom andas. Jag gillar inte hur... Jag är lite hur den här personen har fötterna på sätet. Nej, förstår du vad det är? Det finns folk som tar med sig mat på tunnelbanan. Jag kan förstå att den personen är hungrig, men sen kan det vara prassel. Det finns hur många olika faktorer som helst. Men om man... Jag tror det handlar om sitt läge, sin timing när man gör det. Att det ska finnas någon form av respekt för andra, som sagt. Tunnelbanan är för allihopa. Man ska ta vissa hänsyn till folk, och man kan ju liksom ta konversationen vidare till en bar eller till en restaurang eller någonting. Men på tunnelbanan såklart, man måste också visa hänsyn till att alla kommer från jobb, haft en dålig dag. Såklart en liten sak kan få dem att flippa och börja skälla ut främlingar. Men så är det. Men jag tror det är en chans. Det är inte exklusivt i Sverige. Det är ju också i andra länder, kan jag tänka mig. Men jag förstår exakt vad du menar. Därför till exempel när man pratar om ljudet. Just nu som du och jag pratar.
i Dominikanska republiken, alltså det tempo. Folk skriker. Mm-hmm. Vi skriker när vi pratar. Så vi skriker. Och det är bara sätt att uttrycka oss. Ja, men absolut. Vi har mycket känslor. Vi har mycket drama. Vi pratar. Och jag tycker det är bra. Jag kommenterar inte det på dåligt sätt. Nej, det är ju... Jag tror det som Mohamed Ali sa en gång. Drama is life. Exakt. If you don't have drama, you've got no life. Exakt, exakt.